4, 3, 2, 1. Stopp! Vänster 3 plus 30. Höger 3 minus 60. Höger 4 till vänster 2 minus över krön. 80. Höger 3 minus 40. Vänster 5 minus 40. Höger 2 plus 30. Höger 2 plus varning. Sen inåt. 120. Grön i vänster 2 plus 40. Höger 2 plus i vägskäl 80. Höger 3 minus 30. Grön till vänster 3 sten inåt 30. Höger 2 i vägskäl 30. Vänster 4 plus halvlång kinks 350 över flera krön. Vänster 4 plus 100. Vänster 4 över krön, sten inåt 80. Höger 4 plus över krön till krön 30. Vad fan är det? Höger 4 plus över krön här. Till krön 30, vänster 5 minus. Höger 3 plus över krön, sten inåt 60. Höger 4 plus 20, varning. Vänster 2 plus över krön, lucka. Till höger 2 vägskäl. 120. Höger 3 minus halvlång sten inåt 50. Vänster 2 plus 60. Vänster 1 i vägskäl 100. Höger 4 80. Höger 4 plus 80. Långt krön 250. Långt krön 300. Vänster 2 minus i vägskäl 60. Dåligt! Här ser du vänster 2 minus. Ja, jag hatar banden här. Höger 3 sten inåt 80. Vänster 3 minus över krön. Lucka 120. Höger 2 plus upp, sten inåt 80. Vänster 3 minus till krön 40. Höger 2 plus över krön 30. Höger 4 plus över krön till vänster 4 50. Höger 2 plus 250. Krön 20, öppen hån, öppen höger rätt i vägskäl. Då krön 20, öppen höger 1. I vägskäl 50 här. Krön 250. Öppen hårnål höger i vägskäl, hinder inåt 350. Ja, kom igen. Vad bra. 350. Vänster 4, ny på minus 180. Vänster 1 i vägskäl 60. Vänster 4 här för. Ja, vänster 4, ny på minus. Det går. Vänster 1 i vägskäl 60. Krön 60. Krön 100. Krön 40, varning, lyft 40. Vänster rätt sten inåt 60. Har du lyft här? Ja. Vänster rätt sten inåt 60. Krön, vänster 3 minus 40. Vänster 3 minus 40. Vänster 3 minus 50. Höger rätt sten inåt 150. Ja, bra. Ja. 150. Lyft 60. Hår 0 vänster i vägskäl till höger 5 minus 400. Hår 0 vänster. Ja. Höger 5 minus 400. Höger rätt minus.
ljus i vägskäl hinder inom 600. Ser du vilket du pekar på? Ja, hinder inom. Paula jävel! 600. Litet krön, vänster 6, halvlång, ny på 3, ja. 40. Vänster 6, halvlång, ny på 3, 40. Höger 1 i vägskäl, 50. Inte. Vänster 6, nej bara. Höger 1 i vägskäl, 50. Vänster 6 över krön, 50. Krön, 80. Höger 2 öppnar över krön, 30. Höger 2 öppnar över krön, 30. Mål i vänster 4 plus. Över krön, 40. Krön, 60, stopp.